Berätta. Jag heter Katarina och har gjort den här tavlan som är en direkt reflektion av kriget i Ukraina. Det är symboler. De har tillkommit efter det dag för dag när jag har sett på nyheterna. Och ska jag beskriva. Ja. Här är Putin med björnfäll och ett vapen. I sin hand har han en kristallkula där han vill skapa framtiden som han tror. Bakom sig så har han en orm. Det är alltså det inre hotet. Där har vi döden som har varit med hela tiden. Och det här är en kvinnofigur. Hon har makt. Men hon blundar, hon vill inte se, hon förstår inte så mycket. Hon är förblindad. Och så är det kemiska stridsvapen här. Pansarvagn på väg mot Ukraina. Vi har Kina. De är många och de irrar fram och tillbaks utan att bestämma sig i politiken. Den ukrainske presidenten, han övervakar allting här. Kärnvapenhot. En fredsduva som knappt syns. En Janusfigur som är kluven. Den har ser ingen koppling mellan dåtid och nutid. Och så har vi NATO i form av en apa som klättrar omkring så här på säkert avstånd. Har inte bestämt sig riktigt för vad han ska göra. Censuren som kan, ja, det kan hända vad som helst där. Och så är det ett timglas, det är tomt. För vi vet inte hur länge det kommer att hålla på. Och så har vi ett kristet kors här som är övertäckt. För att i alla fall än så länge så har vi inte hört något om inblandning av religioner. Så är det.